Då är det öldags igen då på Kurbers YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Det är fredag, jag har köpt öl. Och grejen är, jag är så jävla besviken på Systembolaget, de är så fucking keffa. Jag beställde alltså öl för alltså den sjunde, alltså 2 veckor sedan. Och de har inte kommit än, jag är fly förbannad alltså. Jag är jävligt irriterad, jag trodde de skulle komma idag. Jag fick en beställning och då fick jag en beställning på, ja, de här. För jag hade beställt så här enstaka öl. Men det är ingen dålig beställning, men ändå, jag fick ett par öl. Och så hittade jag Amazing Haze, världens färskaste Amazing Haze. Alltså den är så jävla färsk, det är bara 2 veckor gammal Amazing Haze, det är helt otroligt. Men skitsamma, nu handlar det här om Deya. Deya från England. Den här burken kostar 65 spänn plus 90 öre plus pant, så blir det, ja, vi avrundar väl till 67 kronor. Det är en halv liter och Deya gör jävligt bra öl. Så jag ser fram emot att dricka den här. Och det är en single hop Strata DIPA. Så det är en DIPA med bara Strata humle. Och Strata, det är en av mina favorithumlen som är väldigt nya. Som jag har börjat inse att den är jävligt god. Alltså riktigt jävla god. Så en stor fin burk. Och bäst före datumet, eller den är kärnad 07.01.22. Så den här är också jävligt färsk alltså. Jävligt färsk, alltså typ 6 veckor. Och det är jävligt nice. En jävligt färsk Deya, det tycker jag är bra. Systembolaget, ibland ni är bra, men för det mesta jag svär, ni är sämst. Alltså jag börjar bli irriterad på dem. Fan, 2 veckor har det tagit. Fan, jag undrar vart den har tagit vägen. Fan, ölen ligger i värmen och blir dåliga liksom. Deya, vi kör. Jävla. Nu tog jag fram en sån här gigantisk glas. Så kan man hälla upp så här. Åh jävlar, mycket skum, jag kanske inte borde hällt upp så kraftigt. Kanske var lite onödigt. Perfekt med sånt här stort glas då, eftersom att det är halv liter. Och det här glaset tar ju en halv liter, så det är ju perfekt. En halv liter av Dunderdipa. Min första öl för idag, bra skumkrona. Inget sediment på sidorna, eller? Ser inte så ut, men vi gör ändå en swirl. Så häller vi upp. Uff. Fin, fin skumkrona. Jättefin skumkrona. Väldigt hazy. Kanske 8 av 10 i haziness. Nej, mer snarare 7 av 10 i haziness. Eller typ 7,5 av 10 i haziness. Den är inte riktigt 100% i hazy, det är den inte. Vi har en riktigt fin skumkrona på 3 feta fingrar. Tjock skumkrona, riktigt fin. Små bubblor, medelstora bubblor. Relativt bra med kolsyra. Ser jävligt, jävligt fin ut. Eller hur? Vi tar och doftar på den här jäveln. Oh, doftar jävligt färskt och trevligt, måste jag säga. Och drink fresh, keep cold. Alltid säger det, drick färsk när du dricker humle, alltså speciellt Naper och West Coast, drick de färska, annars det är waste. De håller inte länge, jag säger 2 månader max. 3:e månaden då kan det gå ut för. Bra metall, vi har lite meloner. Vi har lite grapefrukt. Lite grape, alltså vindruva. Får vi in lite jordgubb också. Så den doftar jävligt trevlig, men jättetrevlig skumkrona. Och den gör ju så att den blir locket på. Så doften har kommit inte riktigt fram, men jag känner ändå den här har potential. Den doftar riktigt trevligt. Och det är så här en färsk IPA ska dofta. Den ska ha mycket karaktär. Den ska dofta färsk, och det gör den här. Lite sötma, melonigt, exotiskt, juicigt. Jättetrevligt, doftar bra. Se fram emot Deya, nu kör vi. Och det där är alltså hummelgubbe. Och den där krokodilen är Deya då, det är jag. Nu kör vi, skål allesammans. Jag är irriterad på Systembolaget. Jävla nollor. Ja.
En bra bärs helt enkelt. En mycket bra bärs. Jag håller på och njuter. Jag känner smaken och jag säger wow. Bra bäska. Det här är en riktigt trevlig New England IPA med bra bäska, bra med grapefrukt, mycket honungsmeloner och vi har ananas och den har lite jordgubbskaraktär, väldigt lite jordgubbskaraktär. Den har aprikoser och den är lite örtig samtidigt. Jättegod mouthfeel, jättebra mouthfeel. Har någon syrlighet från typ vindruva. Jättebra skum. Ni ser ju på skummet. Den är liksom, det är dunder. Skummet är ju dunder. Den är tjock och den är fin. Jävligt bra skumkrona. Den är inte den mest fylligaste dipan. Det är den inte. Men den är jävligt lättdrucken. Den känns nästan, den är dank. Om ni förstår vad jag menar. Den är väldigt oljig. Den är lite stickig. Och den är dank. Den känns dank på något sätt. Och jag gillar det, jag gillar det. Jävligt lättdrucken, 8%, superhög drinkability har vi här. En jävligt bra bira måste jag säga. Saturated in strata. Är det den godaste stratan jag har druckit? Nej, kanske inte. Jag tror att fan i mig att Verdant Brewing, deras, de hade en strata och jag, den var riktigt god. Men den här är jävligt bra måste jag säga. För 65 spänn, du får kvalitetsöl från Systembolaget. Ibland finns det där, men ibland jag funderar, fan, ska man börja köpa från glasbanken? Ibland tänker jag så, ska jag börja köpa från glasbanken? För när priserna börjar närma sig 70-80 kronor, då kan jag lika gärna köpa en 100 kronors öl. Fast 100-115 spänn, det är mycket. Men i alla fall, tillbaka till den här. Den är grön i smaken, den är grön i bäskan. Jag känner att den här är alltså superlättdrucken. Den här är farlig att dricka. Ni såg ju, alltså jag skulle kunna halsa den här alltså. Jävligt trevlig bäska måste jag säga. En riktigt trevlig bäska med mycket honungsmeloner där. Och den är relativt söt men samtidigt den har en ordentlig skön dank bäska. Och den har ju den här danknessen och den kommer så här från grapefruit-skalen. Vi har relativt mycket skal. Men jag hade gärna velat att den här kanske var lite mer hazy. Kanske lite mera. Alltså den är välhumlad. Den är, har en bra bäska. Det finns inte mycket att klaga på här egentligen. Men om man gillar strata, fine. Den här är jättegod. Jag tycker att den här i alla fall förtjänar en 4-4,25 i betyg på DIPA-kategorin. Jävligt trevlig. Jag tror jag landar på en 4,25. Den får en 4,25 utav mig. Deja, saturated in strata, superlättdrucken. Den här är ju jävligt färsk så att ni vet. Den här är för mig jävligt färsk. Den är bara 6 veckor gammal. Jag tror att om den börjar närma sig 8 veckor, 9 veckor, då kommer den inte vara lika god. Jag tror inte det. Just nu är den här riktigt jävla nice. Den superlättdrucken. Den är clean. Den är liksom medelfyllig. Den kunde vara lite fylligare men den har mycket malt. Den är maltig och den drar ju lite åt det sötare hållet. Men inte så söt så att, som en Duck Pond Brewing. Jag ger den 4,25. Mycket väl godkänt minus. Trevligt. Gott. Rekommenderar den här. Cooler Beer Approved. Tack för att ni tittade. Och ha en bra fredagkväll. Och fuck Systembolaget. Jag ska bara, nej, jag blir irriterad på Systembolaget. Skitsamma. Sån är jag. Ha det bra. Skål mina vänner.